Ja, Danny heter jag, professor på KTH och har forskat inom det här området nästan 20 år nu. Ganska lång tid. Men när man säger ord robot, ja, de flesta tänker på någon sån här nätrobot, en mjukvara som gör någonting, räknar fram någonting. Eller på Hollywoodfilmer, tänkte jag börja med en liten film då här. Får se om man hör någonting här på vårt huvud. Ja, jag låter det spela. Visa det här bild eller filmen för att det är inte en sån här typ av robot som man brukar tänka på när man tänker sig en Hollywoodfilm och en robot. Och anledningen att jag visar det här filmen är att det här är ett exempel på hur vi inte vill att maskiner ska bete sig i framtiden. Den här filmen då, såklart så hjälper maskinen med någonting som vissa människor kan tycka är tråkigt, som till exempel äta. Eller så kan vi tänka på funktionen och beteendet. I den här då filmen måste maskinen eller måste människan anpassa sig till maskinen. Och det är inte det då vi ser framför oss i framtiden. Vi vill se autonoma maskiner med maskiner som anpassar sig till människan och människans behov. Och väldigt ofta då när vi pratar robotar, som sagt, så finns det en bild som människor har med sig. Men när jag pratar robotar och de som är och forskar inom det här området, så menar vi då en kombination av mjuk och hårdvara. En robot då som har en kropp som är utrustad med sensorer. Och som kan vara helt eller delvis autonom. Så på samma sätt som människor använder sinnen, så använder robotar sensorer för att kunna interagera med omgivningen, med människan och med varandra. Ofta så får man också frågor, kommer maskiner i framtiden bli mer intelligenta eller bättre än människor på att göra saker? Och det är maskinerna redan nu. Robotar kan lyfta mycket tyngre saker, de kan göra eller utföra mer precisa rörelser. De kan göra eller utföra tråkiga jobb utan att bli irriterade, de orkar ju längre och mer. Så det, robotar kan jobba 24 timmar om dagen utan att bli, som sagt, trötta och irriterade. Och vad ser vi robotar idag? Sedan länge har robotar funnits inom då tillverkningsindustrin. Robotar sätter ihop bilar. En bil kan sättas ihop ungefär 20 timmar. Och det kan ingen människa göra, inte ens en grupp av människor. Inte längre idag. Men det vi ser idag är att de här maskinerna som man utvecklar blir mer och mer autonoma och används i miljöer då där det vistas människor. Och det ställer helt nya krav på hur eller vad de här maskinerna ska göra. Så det man ser idag är då maskiner i tillverkningsindustrin. Jag ska bara se om jag kan spela alla filmer så att ni ser. Och det ni ser då när man har en fabrik där man sätter ihop bilar, det finns inte så väldigt mycket människor nära robotar. Så allt är automatiserat, man vet hur man sätter ihop en bil. Och sen finns det människor som springer lite runt, alltså utanför de här delarna där robotar finns. Och när vi pratar då servicerobotik, som jag inte förklarade på förra bilden, alltså robotar som ska i framtiden hjälpa människor med vad vi brukar säga 3D, dirty, dull and dangerous, tråkiga hemarbeten och så vidare. Det här är robotar då på höger sida som ni ser som finns i mitt labb, där man forskar på hur man utvecklar då mjukvaran.
som tillsammans med den här kroppen som roboten har kan utföra uppgifter som vi människor egentligen gör varje dag med tar för givet. Det är faktiskt inte så lätt att programmera en robot att skära bröd. Om man ska tänka sig att roboten ska göra det med vilken som helst typ av bröd. Och jag vet inte om ni medvetet tänker vilken kniv ni väljer, hur hårt ni håller i limpan, hur ni sätter, eller vad är det för vinkel ni använder på kniven när ni ska skära och så vidare. Det är väldigt mycket erfarenhet som finns i hjärnan som man bara använder automatiskt. Och det är inte så lätt att bara skapa kod och förklara i kod hur en robot ska göra det. Vi människor har en förmåga att lära andra genom att visa hur vi gör. Och en annan människa kan lära sig det eller försöka imitera vad vi gör eftersom kroppen den människan har är väldigt lik den kroppen vi själva har. Men robotar har ännu inte helt likadana kroppar som vi har. Och det handlar ju inte bara om hur många frihetsgrader roboten har, alltså hur många leder och så vidare. Det handlar också väldigt mycket om vilka sensorer de här robotarna är utrustade med. Så en stor sensor som ni inte tänker på, det är vår hud som kan känna kontakt, värme, kan känna vilket typ av material jag har kontakt med och så vidare. Och robotar idag är ännu inte utrustade med samma typer av sensorer. Så det är väldigt mycket forskning som pågår handlar om att utveckla robotar då som har eller utveckla sensorer som liknar människans då sinnen eller människans sensorer. När vi pratar om den digitala människan och hur påverkar det här oss så på samma sätt som vi använder oss av nätet, alltså telefoner, datorer för att interagera med varandra eller lära oss saker från nätet. Vissa av de här robotarna som finns idag tar vi för givet eller vi bara tycker att det är så mycket eller så skönt att kunna ha en helt autonom dammsugare eller gräsklippare och så småningom då det som är på marknaden nu, självkörande bilar. Och det kommer att komma väldigt, väldigt snabbt. Teknologin finns. Det finns ett företag i Japan som heter Robotaxi som har som mål att till 2020 OS i Tokyo har de flesta av sina bilar helt då autonoma eller självkörande. Och för industrin det är också väldigt viktigt. Scania, vårt samarbete med Scania tänker på så kallad platooning. Alltså flera lastbilar som då kör efter varandra. Där det finns en människa bara i den första, eller kanske inte ens det. Så teknologin är, eller har kommit väldigt, väldigt mycket. Den är väldigt väl utvecklad. Och nu om man tänker på hur man bygger då en naturlig interaktion mellan då väldigt avancerade system med människan. Hur kommunicerar vi med de här väldigt avancerade sakerna? En annan robot då som finns i mitt labb. När man tänker sig då och gå från de här helt förprogrammerade fabrikerna. Ta robotar till våra hem eller till exempel ICA, en robot som ska istället för en människa plocka varor ur en låda och ställa dem i hyllor. Inte så väldigt lätt att göra. Det finns ju även här väldigt mycket att tänka på. Hur många fingrar ska en robot ha? Världen runt omkring oss är byggt för våra kroppar. Och om vi inte hade fem fingrar, om vi inte hade några eller bara ett, så skulle världen antagligen se helt annorlunda ut. Och det är inte någonting vi tänker på heller. Så att för att robotar ska kunna interagera med de objekten, eller de objekt som finns då, naturligt i våra miljöer, så måste kroppar på något sätt efterlikna människans kropp, eller så måste man hitta processer. Hur ska man kunna visa på ett lätt naturligt sätt för roboten, så här ska du göra med din kropp? Och då måste man sätta in sig och tänka, hur skulle jag göra om jag hade bara två fingrar? Och det är inte så väldigt lätt. Jag brukar säga bara som ett experiment att man ska sätta bandage på de här
tre fingrarna och försöka gå runt en hel dag med bara två och göra precis det man gör varje dag och se hur svårt det är. Det är väldigt svårt för hjärnan också att anpassa sig. Och det man ser att man gör är att när man har mindre då, eller färre frihetsgrader i handen, brukar man använda sig mer av sin kropp och mer av omgivningen. Och det är det man försöker då utrusta robotarna med. Använda sig av det. Jag vet inte om ni tänker på vad är det som händer när man beställer varor på Amazon till exempel. Förr i tiden så hade man stora då hallar med varor. Människor sprang runt omkring här och nu ser ni nästan inga människor som springer runt här. Så allt är automatiserat. De här hyllorna som innehåller varor rör sig helt automatiskt. Så det finns en lista som de har beställt någonting. Hyllorna kommer fram till en person då som tar ut varor och paketerar dem. Och nästa steg då för Amazon är de tittar på lösningar. Hur ska man få en robot att också ta ut varor och paketera och så vidare. Och det har definitivt implikationer på vilka jobb då som kommer att finnas i framtiden. Vad är det vi jobbar med? Och hur är den här hela automatiseringen eller robotiseringen egentligen kommer att förändra det samhället vi lever i? Det här är en vision som ABB har. De har ju väldigt länge, och jag vet inte om ni vet, men ABB har ju faktiskt på 60-talet tillverkat första roboten. Sverige har varit väldigt innovativ på det här området. Och det här är deras då vision nästa fem år. Där istället för att ha robotar som sätter ihop till exempel mobiltelefoner. Att robotar används i allt större utsträckning med tillsammans med människor. Så istället att två människor sitter bredvid varandra och sätter ihop till exempel en telefon eller något liknande. Så är det en människa och en robot. När man delar sin arbetsplats och samarbetar med roboten så att människan väljer. Och göra saker som han eller hon tycker de är bra på. Medan roboten gör de andra sakerna som människan kanske inte är så väldigt bra på. Och man kan ju då interagera också med den här roboten. Prata på samma sätt som man kanske skulle prata med en mänsklig kollega. Och här har vi också då stora frågor som vi inte pratar så väldigt mycket om. Hur påverkar det oss som människor? Att vi då i framtiden jobbar med maskiner och inte med människor. Är det bra för oss? Är det dåligt för oss? Kan vi använda den här roboten som en då, kunskapskälla? Mellan jag sätter ihop en telefon så kan jag lära mig någonting nytt genom att roboten läser en bok eller något liknande. Eller berättar för mig någonting om ekonomi eller jag vet inte fysik medan jag gör något annat. För ni vet att det finns forskning som säger att vi kan ibland fokusera och lära oss bättre om vi inte bara sitter och lyssnar. Fast om vi också använder kroppen och gör någonting samtidigt som vi lyssnar eller lär oss någonting. Det finns väldigt, väldigt många problem då som man jobbar med. Och informationsutbyte. När jag nu skulle berätta för någon var den närmaste toaletten finns så ska jag säga nej men du går ju ut ner för trappan och sen till höger framför eller någonting sånt. Jag pratar ju då relativt vissa landmärken som vi brukar säga. Medan robotar egentligen kan inte sätta de här namn eller labels på delar av omgivningen. Det kommer inte naturligt för dem. Det enda de kan göra är mäta i millimeter, alltså i metriska koordinater. Så en utmaning för forskarna är då att hitta ett sätt att relatera mätbar information till så kallat högnivå eller mer alltså information som är på ganska hög kognitiv nivå där vi egentligen sätter namn på delar av omgivningen som man kanske kan då med olika sensorer mäta. Mäta.
Den andra är att robotar kan också utrustas med sensorer människan inte har. Så till exempel, vi som människor kan inte mäta avstånd. Det finns ingenting som vi har eller som vi föds med som kan mäta avstånd. Robotar kan utrustas med laser eller sonar eller andra typer av avståndsmätande sensorer. Och det gör de också på ett sätt bättre. Så hur kan man då på samma sätt hur kan en robot då som har sinnen som människan inte har, så hur kan vi då utbyta information som handlar om att prata om världen som representeras eller mäts på olika sätt hos mig eller hos en robot? Det pratas väldigt mycket då också om sannolikheter idag, och för att man ska kunna lära roboten någonting på samma sätt som vi människor lär oss, vi lär oss genom våra erfarenheter och genom att vi ser saker. Barn lär sig genom att titta på sina föräldrar och så vidare. När jag ställer en fråga, vad är det här? Så brukar de flesta säga en stekpanna. Så inte ingen klurig fråga. Och sen visar jag den här bilden. Och då finns det lite olika svar. För väldigt många är det här fortfarande en stekpanna. Alltså funktionen på det här objektet har inte förändrats. Men den har fått en annan funktion också. Dess form möjliggör för det här objektet att användas för en aktivitet som egentligen händer, eller vi kan se det väldigt, väldigt sällan. Men om jag har då en robot hemma som ska hjälpa mig att packa in all min utrustning för att jag ska spela tennis. Jag kommer fram och skulle spela tennis, och om roboten inte kan göra skillnad mellan en riktig tennisracket och en stekpanna, så skulle jag kanske inte bli så glad om jag får det här inpackat i min väska. Så tillgång till information, rätt information eller exempel, och rätt exempel handlar ju också väldigt mycket om var den här kunskapen finns och vem är det som lär roboten eller system att göra saker. Så ett projekt då som vi har eller har haft nu i 4 år är att försöka använda sig i princip av samma information som människan använder för att lära sig. Och det har vi också hört en hel del om idag. På nätet finns det både, om man ska laga mat till exempel, recept, alltså i text med ingredienser och så vidare. Det finns en förklaring i vilken ordning man ska göra saker. Det finns exempelvideos på YouTube om man inte förstår liksom den texten. Alltså till exempel att man ska jag vet inte, röra någonting eller göra någon kaka som har väldigt komplex form eller något liknande. Så det är inte så väldigt lätt kanske att bara läsa sig fram hur man ska göra. Man vill se hur någon annan gör det. Men sen är det ibland väldigt svårt att få känsla om man bara tittar på saker. Någon säger att man ska använda väldigt liten kraft eller lite moment för att interagera med någonting. Vad betyder det? Hur hårt ska jag hålla i någonting? Då måste någon kanske visa mig, så här ska du göra. Alltså, vad vi brukar säga att man ska använda sig av kinestetisk inlärning. Och det är precis samma princip man vill då använda sig då alltså att robotar ska kunna lära sig hur de ska utföra olika uppgifter. Och den svårigheten då är att de flesta utav de här videos då finns för människor. Hur ska man då få skapa algoritmer som egentligen då tar fram information som är gjort för människans kropp och få det fungera på en kropp som ser lite annorlunda ut. Vi pratar också väldigt mycket då om människor som behöver eller som har blivit av med kroppsdelar i någon olycka. Och väldigt mycket av den forskningen som finns inom ämnet då robotik, där vi bygger artificiella kroppar, flyter nu mer mot området intelligenta proteser.
Så att istället för att få en arm eller hand som inte har någon funktion kan människor idag få väldigt avancerade proteser som är till och med kopplade mot nerver och det vill säga också hjärnan. De här kopplingarna fortfarande är intäkta och istället för att skicka då information från hjärnan till musklerna på sin egen hand så gör man det. Så skickar man de här signalerna till en artificiell hand eller arm. Och ja, Nigel här på höger sida berättar att han då förlorat sin handarm i en olycka. Men jag brukar fråga, okej, och alla ska, de flesta tycker det är helt okej att Nigel fick en sån här hand/arm. Jag brukar säga eller fråga, vad skulle ni tycka om Nigel istället säger, nej men jag har bestämt mig att ta bort min armhand för att operera dit en mycket starkare arm eller hand. För nu kan jag få det jobbet som jag inte kunde ha fått innan. Och då säger alla, nej men det är inte alls okej, det är hemskt. Eller hur? Eller? Men sen säger jag, okej, men vad skulle ni säga om att vi förbjuder alla ja, när folk, vad heter det, plastic surgery. Ja, då går man tillbaka till det, men det är inte helt okej. Okay. Så att när det gäller robotik, när det gäller intelligenta proteser, när det gäller de här systemen då som börjar bli, alltså att vi inte längre som människor vet vad som är rätt eller fel, vad som vi ska få och inte få göra med våra kroppar. Lagar, befintliga, hänger inte med. Så det är väldigt, väldigt viktigt. Och när vi pratar om människan och det här liksom digital människa 2.0 brukar jag säga. Att vi börjar fundera på vad som är okej och inte okej att göra med våra egna kroppar. Och hur kan vi kanske förbjuda, ifall vi tycker det är rätt eller fel, att vissa saker görs. Och det är faktiskt inte så lätt att införa nya lagar när det gäller just den här tekniken. Det finns väldigt mycket mer att säga. Min tid tror jag har gått nu, eller ni stoppar mig. Jag vet inte hur många har sett, och jag ska gå tillbaka, Big Dog. Om ni inte har sett Big Dog så tycker jag att det är jätteroligt att titta på det här. För det finns väldigt många etiska aspekter. Det här är då en robot, fyra ben, som har gjorts för militära tillämpningar för att det ska kunna bära mycket. Och det är på ben och inte på hjul för det ska kunna gå på väldigt då komplex mark eller terräng. Och ni vet att det är en maskin, jag säger att det är en maskin, det här är ingenting biologiskt. Men ändå, hjärnan tycker att det ser faktiskt väldigt, alltså det är konstigt, man tycker det är faktiskt lite kusligt. Men ändå, det är en rörelse som hjärnan känner igen och när människan slår den här roboten så känner väldigt många att det är fel. Inte alla, men många. Och det är för att hjärnan har evolutionärt tränats till att vi likar, så att säga, ska säga, som på nätet är vissa rörelser. Det här är fantastisk teknologi. Det här är en teknologi som någon sa, ja, någon föreläsning som jag hade. Jo, men vadå om man ska gå och klättra och så vidare. Det vore jättebra att ha en robot som kan bära alla saker så att ingen människa behöver göra. Alltså bära på all utrustning. Forskningen inom det här området går vidare. Och det är det här, tycker jag, ännu kusligare. Det är lite svårt att höra. Tick-tack, när den här roboten går. Så det här är på riktigt. Så alla som tänker sig då en robot från Hollywoodfilmer, de finns idag. Absolut. De är större och starkare än människor. De kan bära mycket mer. Tack. Ja, det finns ju definitivt väldigt många tillämpningar för de här robotarna. Men det som är intressant är att det driver väldigt mycket annan utveckling, annan teknologi. För den här roboten ska kunna röra sig så behöver den ganska tunga batterier.
Och det behövs också till självkörande bilar. Och det behövs till andra saker också. Så på ett sätt kan man säga att utveckling, alltså det som robotikområdet kräver också påverkar utveckling inom andra områden. När jag pratar om bygga väldigt avancerade då robotar som ser ut som människor som man ska täcka med artificiell hud, så är det också väldigt bra om vi ska så småningom då hjälpa människor som kanske varit i någon olycka och behöver liksom hud för att täcka sin egen kropp. Ja, väldigt elegant rörelse kan man tänka sig. Så det finns ju då forskare som professor Ishiguro i Japan som har ju byggt väldigt avancerade robotar. Alltså robotar som ser väldigt människolika ut. Det här är en exakt kopia på hans fru och hans dotter. Han gjorde en kopia av sig själv också. Där man också, här kan man också ha åsikter om vad som är rätt eller fel. Och etiska aspekter och allt möjligt. Ja, vad ska man säga? Det viktiga att tänka på när man pratar om den digitala människan. Det handlar inte bara om mjukvara, det handlar också väldigt mycket om hårdvara också. Och den är ju väldigt utvecklad. Det finns ju väldigt många saker och det kommer ju snart också att komma till konsumentmarknaden. Och det man tittar på först och främst är till exempel sjukhus, hem för äldre. Barn med olika typer av autismspektrum till exempel som behöver tränas och där människor kanske inte orkar och bete sig på ett visst sätt och så vidare. Och för de som vill veta lite mer om hur långt forskningen har kommit så är det absolut största konferens inom robotikområdet, världens största, som håller nu plats här på vårt front om någon månad. Så om ni vill komma och titta på robotar så är ni välkomna att komma och göra det. Ja, tack.